börjar här ändå, även om jag ska ha ett annat tema och kom till, fram till om det finns den rätta psykiatriska diagnostiken, så ska jag börja ändå med Fredriks fråga, vem är normal? Men formulera det kanske lite mer psykiatriskt. Hur skiljer vi då på psykiatriska diagnoser och normala reaktioner, eller några reaktioner vi ska bedöma som normala, på livshändelser? Och börja med lite om varför det är så viktigt för oss. Ja, det är viktigt för oss som jobbar i psykiatrin att kunna hjälpa på bästa sätt. För att för i de psykiatriska diagnoserna, då har vi väldigt ofta bra behandlingar helt enkelt. Vi har effektiva behandlingar, det kan vara mediciner, psykoterapi och annat. Och vi behöver diagnosen för att välja rätt behandling. Och det kan även vara för att kunna möjliggöra andra insatser. Till exempel kräver kommunalt stöd för LSS för många med svårigheter att man har en diagnos. Men om vi tittar på normalreaktioner så har de ju lite andra egenskaper. De är väldigt ofta självbegränsande och övergående om den yttre orsaken upphör. Och många behöver ju ändå hjälp, men de åtgärderna ska ju i första hand inriktas på att lösa det problem man har eller ändra livssituationen. För det finns faktiskt risker med sjukdomsdiagnoser. Risk är att man genom sjukdomsdiagnosen ger en sjukroll, passiviserar. Personen kan tro att den själv inte kan göra något åt sin situation och så att säga måste vänta på att bli frisk. Och det kan vara vänta på en medicineffekt som kanske aldrig kommer, eller en psykoterapi som handlar om symptomen när man i själva verket har problemet på hemmaplan eller på jobbet. Det också kallas för inlåsningseffekter. Och det andra jag vill peka på att idag är psykiatriska diagnoser den största sjukskrivningsorsaken i Sverige. Mellan 2010 och 2015 så ökade antalet sjukfall i psykiatriska diagnoser med 59%. Och det är sedan 2014 den vanligaste sjukskrivningsorsaken. Och det vanligaste här är stressrelaterade diagnoser som står för den största ökningen. Och det här innebär ju stort lidande och enorma kostnader för samhället. Vad beror den här ökningen på? Ja, ökad stress i samhället brukar framhålla, större krav i arbetslivet. Eller det som Fredrik pekade på, kulturella faktorer, hur diagnoser upplevs och vilken mening de får i samhället och i kulturen. Sjukskrivningsregler, är det lätt eller svårt att få sjukskrivning hårda i Försäkringskassan? Eller är det så att vi ställer för många diagnoser på grund av brister i diagnossystemet, något som Fredrik väl nästan sa att han trodde på? Och då kan man formulera kanske lite precisare då med de här begreppen. Ger vi diagnoser till tillstånd som bättre skulle betraktas som normalreaktioner, alltså typ stress, sorg? Och en annan närliggande på får patienter som egentligen bara en diagnos felaktigt för många diagnoser? Vi prackar på dem liksom ett gäng diagnoser när de kanske bara ett problem. Ja. Vad har vi då för metod för diagnostiken? Ja, ni har redan hört att vi mycket mest inflytelserika över diagnostiken i världen, får man säga, är ju DSM-systemet. Och det som var milstolpen här var när den tredje upplagan av DSM kom 1980. Och det ska vi vara ganska glada för att den kom, för innan det kan man beskriva tillståndet i världen som en diagnostisk oreda. Det var helt oklart vad olika sjukhus, länder och individer menar med diagnoser. Alltså man kunde mena helt olika saker, och det blev allt mer klart här under 60- och 70-talet. Och DSM-3 skapade en viss ordning och reda i det här. Man har sedan försökt förfina de här kriterierna som man uppställde i olika upplagor fram till då den senaste som är DSM-5 som kom 2013. Jag ska uppehålla mig lite med det här. Hur fungerar de här kriterierna egentligen? Det är väl många här som kanske inte jobbar i psykiatrin och så vidare. Jag tänkte säga lite hur principkriterier är uppbyggda för diagnoser i DSM alltså. Först så har man den här symptomlistan som Fredrik också visade för depression. Då man listar upp ett stort antal symptom, det kan vara omkring 10 stycken, och då ska patienten under en och samma period ha ett visst antal av dem. De här ska också vara under en viss tidsutsträckning, ofta då, ja, det kan vara timmar, veckor, månader för att det ska gälla.
De ska ha konsekvenser, det är inte bara att man har symptomen, de ska ge just det här lidandet eller påverkan på funktionen, ett vardaglig funktion. Annars så, någonting av dem ska finnas, annars blir det ingen diagnos av. Och man ska utesluta att det beror på något helt annat, till exempel då en drogpåverkan eller en annan medicinsk sjukdom som bättre förklarar det här. Så byggde man upp kriterierna i DSM när man gick över till DSM-3-modellen 1980. Och vad var det man hoppades på egentligen? Vad ville man uppnå? Ja, först och främst de ville man med de här kriterierna bringa ordning i den här diagnostiska oredan så att man skulle få samstämmighet mellan olika bedömare. Alltså om olika bedömare träffade samma patient vid samma, ungefär vid samma tillfälle skulle man komma fram till samma diagnos. Man vill också skapa tydliga gränser mellan diagnoserna. Så här då, att få hamna i det här mellanrummet här. Ja, nu blev det lite rörigt här. I mellanrummet mellan diagnoserna, här alltså. Tydliga gränser mellan diagnoserna. Få individer skulle falla i de här mellanrummen. Hur har det gått då med de här nya upplagorna sedan 1980 eller det arbetet som började redan under 70-talet, över 40 år har man hållit på? Ja, DSM-systemet skapar en relativt god överensstämmelse mellan bedömare om man följer systemet. Så följer man det här DSM så kommer de flesta fram till samma diagnos på samma patient vid samma tillfälle. För er som är verksamma kallas det interbedömarreliabilitet med ett fint ord. Men det ser ut så här, och det är väl det Fredrik har antytt. Det är, skapar inte tydliga gränser mellan diagnoserna. Det är stora vad vi kallar gränsland. Så att den som kan vara här då, ligger i det utrymmet så att säga. Det är risk att man här uppfattar normalreaktioner som en sjukdom. Eller om man ligger här. Då blir det oklart om man ska, i gränsen man ska sätta diagnos 1, 2 eller båda. Och det kan ju vara värre än så, alltså att det dyker upp en fler diagnoser som kan te sig aktuella utifrån symptombeskrivningen av de här kriterierna. Där tror jag många känner igen som jobbar i psykiatrin att det kan bli, när man följer kriterierna, att det dyker upp väldigt många förslag på diagnoser. Ja, hur ska vi då hantera de här gränslanden? Hur ska vi skilja en normal reaktion från en sjukdom som ska ges en diagnos? Fredriks fråga här då. Och hur ska vi skilja olika diagnoser från varandra? En fråga som jag har lagt till här som jag tycker är viktig för diagnossystemet. Vad finns det för alternativ till DSMs modell för diagnostik? Vad har man kommit fram till för idéer som skulle kunna göra någon nytta här då? Först ska jag ta upp det som Fredrik, det ska inte ta så länge, det är helt enkelt den medicinska modellen. Den utgår då från hjärnans funktion och kanske inte är egentligen så jätteintresserad av detaljerna i symptombilden. Utan intresserar sig för sjukdomsmekanismen, vad det nu kan vara, gener eller vad det är. Gener eller blodprover och sådär. Och försöker koppla till det specifika tester, typ ett blodprov som man kan ta diabetes. Eller ett vävnadsprov. Om någon söker för en knöl på vårdcentralen så kanske man inte grubblar så jättemycket mer över det utan tar ett vävnadsprov för att se vad det är och tittar i mikroskop. Eller en röntgen av hjärnan. Men som Fredrik har nämnt så vet vi inte tillräckligt idag i varje fall om sjukdomsmekanismerna och vi har inte de här specifika proverna ännu i varje fall så att vi kan använda dem praktiskt för någon av de större psykiatriska sjukdomarna. Det finns för några som är väldigt ovanliga så att säga, men i stort sett så finns de inte. Ett annat alternativ som har framförts och som var lite på tapeten verkligen för DSM-5 och som man många hoppades på skulle få ökad användning är de dimensionella systemen. Då man inte betraktar sjukdomen som något man har eller inte har utan man beskriver individen i form av saker man kan ha i olika grad, i form av dimensioner. Och en vanlig modell som jag tror alla psykologer här känner till är den så kallade femfaktormodellen som är en vanlig populär modell för det här att beskriva psykologi eller psykologiska egenskaper.
Och den går ut på att det finns fem huvuddimensioner för att beskriva människor, psyke. Neuroticism är den första, och den går ut på individens benägenhet att känna negativa känslor, alltså hur benägen en individ är att känna saker som oro, ångest, depression, irritabilitet. Så den som ligger högt här, högt uppe, den är ganska benägen att reagera på det sättet. Den som ligger lågt är ganska stabil. Den andra är det som kallas utåtriktning. En del människor är väldigt utåtriktade, vi är sällskapliga, vill vara med andra hela tiden. Andra är lite mer att hålla sig för sig själva. Den tredje kallas öppenhet, och det är snarast öppenheten för idéer. Hur pass öppen man är att ta till sig nya idéer. Den som ligger högt här är beredd att lyssna på andra och tänka om ganska lätt. Och den som ligger lågt är ganska fast i sina tankemönster. Den fjärde kallas vänlighet. Den som ligger högt här är väldigt samarbetsvillig och vänlig och är tillmötesgående och vill gärna samarbeta med andra. Men den som ligger lågt kan vara ganska antagonistisk och vill så att säga inte ha någon, vill ha det på sitt sätt så att säga. Och den femte kallas målmedvetenhet. Den som ligger högt här är väldigt målmedveten, ordningsam och strävande. Men den som ligger lågt kanske inte har så mycket planer och kanske rent av är lite slarvig. Det här systemet, då kan man alltså undersöka och pricka in varje individ hur de ligger till här. Och här har jag då tagit fram, skulle kunna vara en profil här på en individ som ligger ganska benägen i negativa känslor, väldigt utåtriktad, medelöppen för nya idéer men ganska antagonistisk och vill ha det på sitt sätt och mycket målmedveten. Och en annan individ kanske såg ut så här, det kan varieras i det oändliga. Det här systemet, det används huvudsakligen för personlighetssyndrom och beskrivning av personlighet inom psykologin. Och har inte visat sig lika användbara för andra diagnoser. De är ganska komplicerade. Var föreslagen som en modell för DSM-5, och det var mycket rabalder kring det. Men till slut så hittade man inga bra lösningar utom på några få ställen. Så den fick väldigt liten användning där. Men den har kommit in på några ställen och man testar lite alternativa modeller just nu. Just för personlighetssyndrom för att se om de fungerar bättre. Men man har så att säga ännu inte visat att de är bättre. En tredje modell som anknyter till Jaspers som Fredrik nämnde, som kommer från det hållet så att säga, är att man skapar en beskrivning av hur en typisk patient ser ut för en diagnos. Så här alltså, hur ser en helt typisk patient ut? Det kallas, fick jag lära mig av Fredrik här, idealtypisk också. Alltså man idealiserar det som är den allra mest typiska formen. Och sen så jämför man verkliga patienter med typbeskrivningen. Så här då kan vara, och likheten graderas. Man kan vara i olika grad lik här diagnos nummer ett. Och då patienten ligger, här, väldigt typisk för diagnos ett, ja då kanske man känner sig ganska säker för det, på att det är den diagnosen. Medan de ligger här ute, kanske fortfarande ryms lite inom DSMs utkanter. Men den är egentligen mycket mer typisk vid diagnos 3. Då kan man så att säga prioritera att kanske bara ställa en diagnos. Jag ska komma tillbaka till det här systemet och beskriva det lite närmare sen. För den fjärde modellen, ja, den här undersöks vetenskapligt för flera områden. Personlighetsstörningar, bipolär sjukdom, depression, ångest. Och har väl genomgående visat, då tycker författarna, att den fungerar ganska bra. Och den föreslogs faktiskt som modell till personlighetssyndrom i DSM-5, men kom till slut inte med där. Och det beror nog på att man ännu liksom inte har visat att modellen fungerar bättre än den traditionella kriteriebaserade modellen. Och det är en stor sak att byta diagnosmodell i USA. Det skulle få enorma konsekvenser för försäkringar och verksamhet, så den föll väl bort där på slutet. Och den fjärde modellen, den anknyter också till vad Fredrik har sagt. Och, det var att i ökad utsträckning väga in patientens livsomständigheter och händelser. Man kan kalla det kontextuell modell, och Jerome Wakefield har bland annat föreslagit den här. DSM-systemet vill nämligen vara vad de kallar ateoretisk och liksom inte spekulera i varför
olika diagnoser eller olika symptombilder kommer fram. Så det gör att man inte väger in omgivningsfaktorer i någon större utsträckning. Det finns undantag där det är helt nödvändigt. Till exempel PTSD, då måste man ju väga in att patienten varit med om någon traumatisk händelse. Och det har föreslagits då från olika håll att man ska göra ett ökat analys och väga in de här omgivningsfaktorerna för att minska överdiagnostiken. Och då är det sådana här frågor som uppstår, är symptombilden proportionerlig, alltså rimlig omfattning till belastningen? Är den självbegränsande i tiden, liksom går över på ett rimligt sätt, skulle kunna vara frågor för att se om den här kontextuella modellen, omgivningsfaktorer, är viktiga. Alltså en sån här idé. Sammanfattning så här långt då. Psykiatrin har blivit medveten både om DSM-systemets fördelar och styrkor, men också om dess begränsningar och tillkortakommanden. Och ingen alternativmodell har ännu kunnat ersätta DSM-systemet. Så hur ska vi då göra det i praktiken? Patienterna väntar ju inte på att vi ska komma fram med någon fantastisk genprov eller något annan lösning. Vad säger egentligen DSM om det här, tänkte jag ta upp. Vad säger de om att vi ska göra? Och jag har tagit här från bruksanvisningen DSM-5 som innehåller mycket intressant. Det större själva är den kliniska bedömning som avgör diagnosen. Här var ett lite krångligt citat, men det står att det krävs klinisk skolning för att kunna avgöra den här kombinationen av predisponerande, utlösande, vidmakthållande och skyddande faktorer lett till ett psykopatologiskt tillstånd där symptom och iakttagbara tecken går utöver vad som ska betraktas som normalt. Och precis som sagts tidigare så är kriterierna liksom bara en hjälp på vägen här. Bruket av diagnostiska kriterier tänkte utgöra ett delmoment vid utredning och bedömning av kliniska ärenden. Och det räcker inte att bara bocka av de diagnostiska kriterierna för att fastställa en psykiatrisk diagnos. Så vi ska alltså göra en klinisk bedömning och utifrån denna ta ställning till om en diagnos föreligger eller ej. Men DSM ger ganska liten vägledning hur den här kliniska bedömningen ska gå till egentligen. Det står ganska lite om det, särskilt i den här mindre upplagan som många har på sina skrivbord. Där står det nästan ingenting om det. Och det därför blir det ju en stor risk att man i varje fall bara räknar kriterier. Om man har uppfyllt kriterierna, då har man diagnosen. Uppfyller man inte, har man inte. Det blir liksom lite så här fyrkantigt som det ibland kritiseras för. Eller att den kliniska bedömningen styrs av individuella uppfattningar och att godtycke uppstår igen. Alltså att vi någon mån är tillbaks till situationen före 1980 då jag sa att det var diagnostisk oreda. Och då vill jag nu komma till det som är mitt förslag som jag ska ägna resten av min tid här till att förklara. De alternativa modellerna som komplement. Prototypala och kontextuella modeller kan komplettera DSM-5 för den kliniska bedömningen. Och dimensionella modeller kan komplettera bedömningen av personlighet och personlighetssyndrom. Lite repetition av DSM:s modell här då. Vida kriterier, stora gränsland, så att man kanske inte undrar, de som ligger i gränslandet här, man undrar vilken diagnos de egentligen har eller är de normala? Och det kan till och med blanda sig så att det är flera diagnoser som man undrar över. Här har vi då utgångsläget. Och så lägger vi till en prototypal modell ovanpå detta, med typiska former. Typbeskrivningar skapar en modell för klinisk, en mall för den kliniska bedömningen. Och då typiska former av sjukdomar, de överlappar man mindre, och den här bilden överlappar de inte alls varandra, har jag gjort tydligt här i en sorts illustration. Och man kan gradera likheten mellan individen och den typiska formen. Och sen kan man väga in kontexten också, en kontextuell modell, belastningen utifrån. Då tar vi alltså in en komplettering här för den kliniska analysen. Och jag ska göra det här med hjälp av ett exempel hur det kan gå tillväga. Där jag
väljer depression som är en central diagnos och klassisk diagnos som är beskriven sedan tusentals år så att säga. Och gränslanden mot fyra vanliga andra DIF-diagnoser. Att det här i själva verket är en normal reaktion som jag sa. Sorg eller stress eller något i den här stilen. Paniksyndrom, ADHD och utmattningssyndrom. Då har vi en typbeskrivning, det här är en lite förkortad variant av den typbeskrivning som jag använder vid utredningsenheten psykiatri sydväst. Med debut efter puberteten, återkommande episoder på många veckor eller månader av nedstämdhet. Symptom av oavledbart sänkt stämningsläge, minskad energi och aktivitet, värdelöshetskänslor, självmordstankar, motorisk förlångsamning samt något vegetativt symptom, till exempel sömn eller aptitstörning. Och då kan man alltså gradera en enskild patient hur mycket de har av det här, eller hur likt de är det här snarare. Ingen eller liten likhet, viss likhet, ja då ställer vi ingen sån diagnos. Signifikant likhet, då uppstår ett sorts gränsfall här då. Och så stor eller mycket stor likhet, då ställer man diagnosen. Det här har vi den prototypala modellen då. Och om vi tittar då på exempel depression, och nu har jag listat upp ungefär det som står i typbeskrivningen här. Oavledbar nedstämdhet, minskad energiaktivitet, värdelöshetskänslor, självmordstankar, motorisk förlamning, debut efter puberteten och episoder som varar 2 veckor eller längre. Om patienten, och så har vi här borta normalreaktion då. Då kan vi tänka oss efter de här förklaringarna så finns tydlig yttre belastning ska det finnas här då. Självbegränsande och avledbar kanske. Och då om en individ ligger här, alltså väldigt nära, kanske rent av är typisk eller nästintill, då kan vi ju känna oss ganska övertygade om att det är en depressiv diagnos som ska ställas, även om det kanske finns ett litet inslag av reaktion här. Om patienten ligger här ute, ja den är inte lika typisk men den ligger inte i något gränsland i varje fall. Det är inte så att vi tycker kanske här att man kan överväga en depressiv diagnos. Men om den ligger här, och har då väldigt tydlig yttre belastning, självbegränsande och avledbar. Och har väldigt lite eller ingenting av de här mer specifika tecknen, men kanske fortfarande ändå uppfyller DSMs kriterier. Kan man nämligen göra ganska lätt, även vid en sorgreaktion, eller krisreaktion eller stressreaktion. Då kanske vi avstår från att ställa en depressiv diagnos, därför att vi ser att den ligger långt från det typiska på depression, men nära det typiska för normalreaktion. Paniksyndrom, liknande resonemang. Om patienten ligger här typiskt för, och ligger nära typiska former för paniksyndrom, då kanske vi upptäcker att ja, den inleddes med attacker på minuter till timmar. Det var så det började. Och inte alls de här veckolånga episoderna. Stämmer inte alls med depression. Även om den nu kanske känner sig ledsen och nere och lyckas kvala in här någonstans inom DSM-systemet. Den dominerande känslan var rädsla, inte nedstämdhet. Och tankarna gick inte att man ville dö, man var snarare rädd för att dö eller var allvarligt sjuk. Stämmer inte särskilt väl. Ja, då kanske vi avstår från en depressionsdiagnos. Trots att den kan uppfylla kriterier. Därför att den ligger för långt från den typiska formen, men väldigt nära den typiska formen för paniksyndrom. Typisk ADHD. Många med ADHD söker ju därför att deras liv blir så svårt. De är jättedeppiga, kan till och med ja, verkligen vara ledsna och tycka att det inte fungerar alls och må dåligt på det sättet. Men om man undersöker dem närmare, om de är då mer typiska, så är det debut i barndomen. Bara där så kanske vi inte tycker att det var så typiskt för depression. Vi har det kroniska förloppet, inte alls det episodiska. Och vi har uppmärksamhetsproblem, hyperaktivitet som följer med hela tiden. Sen kan det ju vara så att man utöver det här kroniska hittar episoder av typisk depression. Och då kan man naturligtvis ställa båda diagnoserna. Då finns det prototypala tecken till båda diagnoserna. Så det kan även lösa den frågan när man ska ställa 2 diagnoser. Eller med utmattning. Typisk utmattning går med långvarig belastning ska det finnas. Trötthet och stark uttröttbarhet. Och då kanske man ställer den diagnosen. Sen kan ju patienten ligga verkligen i gränslanden här. Här har jag ritat in en gubbe som då har lite ganska nära typisk normalreaktion men också ganska nära depressionen. Och det kan ju vara likadant med de andra. Man blir lite osäker. Och då kan man identifiera äkta gränsfall och handlägga dem på särskilt sätt.
Man kan till exempel bestämma sig, då avvaktar vi lite här om det inte är för akut och ser hur det går här lite grann. Det kanske klarnar om några veckor eller en månad. Kanske inte måste slänga oss över med en diagnos utan hålla det lite öppet. Ibland kan vi provbehandla, sätta in en lämplig medicin eller annan behandling och se om det hjälper. Det kan styrka diagnosen. Eller utreda vidare som man kan i många fall, till exempel vid ADHD med psykologisk utredning. Hur gör man då den här insamlingen av klinisk information för att kunna avgöra hur nära en individ ligger den typiska formen av sjukdomar? För att det är ju nästan oändliga mängder information man kan samla in om en människa om man verkligen vill det. Så att man måste så att säga fokusera på sån information som är användbar för diagnostik. Och i den modell som jag lär ut och fokuserar på, förespråkar, så fokuserar vi på debutålder, när det egentligen inleddes. Hur förloppet har varit på längre sikt. De mest typiska symptomen under relevanta perioder. Och slutligen då det vi nämnde, omgivningsfaktorer, kontexten. Jag tänkte säga något om debutåldern till att börja med. Man kan ju kanske indela livet i det här, barndomen upp till någonstans vid puberteten här. Ungdom, ung vuxen går väl kanske upp till 30 nu för tiden. Så har vi vuxenåldern och så ålderdomen kanske börjar här någonstans. Och när det gäller analysen av debutåldern så går det en vattendelare här vid puberteten. Därför att om vi får klart för oss när vi frågar ut en patient och kartlägger livsförloppet att de här symptomen började i barndomen, då för det tankarna åt ett visst håll, nämligen att det finns ett antal diagnoser som ska börja i barndomen. Intellektuell funktionsnedsättning, svagbegåvning, det som tidigare kallades för utvecklingsstörning, ADHD och autism. Medan de flesta vuxenpsykiatriska diagnoser, de andra, de startar här under ungdom och ung vuxen. Medan några då startar i ålderdomen, demens och psykiska symptom för icke-psykiatriska sjukdomar, stroke, tumör och så vidare. Och det här, ska jag ta några exempel, att hur bara den här informationen för våra tankar åt ett visst håll, att det är ganska starka prediktioner bara från det här. 97% av depressioner debuterar efter 13. Mellan 80 och 98% av bipolär sjukdom debuterar efter 13. Så då om vi har symptom som har börjat före 13, alltså i barndomen, då kanske inte våra tankar i första hand ska gå till depression och bipolär sjukdom, utan snarare de som typiskt börjar i barndomen. 79% av OCD debuterar efter 13 och de flesta andra strax före puberteten. Och 100% av ADHD ska debutera före 13. Så att redan här, bara av den enda faktorn när det började, ger oss vissa ledtrådar. När vi kartlagt där det hela började, då kan vi ge oss in på att kartlägga hur det har gått sedan dess då. Förloppet. Och här kan man se ett antal olika huvudtyper av förlopp som man ofta kan så att säga ordna in förloppet i. En har vi redan nämnt, kommer ofta som attacker. Jag nämnde den här nyss. Då det slår på väldigt hastigt. Symptomen, i varje fall när de kommer första gången, utvecklas på sekunder till minuter och sitter i minuter till några timmar. Det kan sen bli kroniska besvär. Så om man träffar patienten här, då kanske inte den här karaktären riktigt står fram, utan man måste gå tillbaka till debuten. Det är då det klarnar. En annan typ som jag hade uppe vid depressionerna, det var ju det episodiska förloppet. Då symptomen utvecklas inom vanligen dagar, veckor och sitter i många veckor, månader eller rent av år. Men det karaktäristiska för dem, det är ju egentligen inte en symptomen hur länge de sitter i, utan det är att de är borta ibland. Att det finns så kallade fria intervall då man i stort sett är symptomfri och fungerar normalt. En tredje typ som då är vanlig är det kroniskt fluktuerande. Och det betyder att symptomen finns där i mindre eller högre grad hela tiden. Vi har en otäcka progredierande då det bara blir värre och värre. Och sen en som man kan kalla då för kontextberoende. Den är visserligen episodisk, men när man analyserar det tillsammans med omgivningsfaktorerna så ser man att den är strikt beroende av någon form av belastning. När belastningen är borta så har man inte symptomen. Kontextberoende.
Och det kan ju vara stresssituationer, trauman, men även substansintag, episodiska somatiska sjukdomar. Som naturligtvis kan bli kroniska, en del lever under kronisk stress eller att det här liksom permanentas på olika sätt. Så det kan med tiden bli kroniskt, precis som för de som börjar som attacker. Så det gäller ju ofta att gå tillbaks till första gången det kommer för att förstå det här. Och nu har vi olika, nu får vi mer ledtrådar här. Attackvis påkomma, det har jag nämnt, panikångest, social ångest, enkel fobi. De episodiska, depression, bipolär sjukdom, de kroniskt fluktuerande, generellt ångestsyndrom, tvångssyndrom, schizofreni, ADHD, autism. Progredierande demensen till exempel, och om man har en progredierande somatisk sjukdom. Kontextberoende, krisreaktioner, anpassningsstörning, utmattningssyndrom, PTSD och substanssyndrom. Och nu har vi alltså egentligen bara då analyserat när det började och tidsförloppet. Vi kan visserligen fått veta mycket om symptomen, men nu har vi det klart för oss. Och då kan vi gå in på symptomen och då fokuserar vi på de mest typiska symptomen. Och nu ska jag göra en liten snabb översikt av det sista steget i den här analysen. Då jag får ursäkta, det blir lite översiktligt och mina typbeskrivningar blir väldigt kortfattade här. Men ändå, nu lägger vi till de mest typiska symptomen till vad vi vet om debutålder och förloppstyp. Och vi börjar med förloppstypen då, för det är den mest organiserande. Vi har alltså då träffat på en patient som när vi analyserade hur det började så kom det från början med attacker som utvecklades snabbt som 17 och satt i från början i varje fall i minuter eller timmar och sen förmodligen kom tillbaks eftersom de har sökt här hos oss. Det är ett attackvis mönster. Nu kan vi fråga då individen vad hade du för symptom då när det var som värst där i början när det kom som attacker? Ja, då får vi veta att det är oväntade attacker med kroppssymptom och sjukdomsrädsla. Fick symptom från kroppen, var yr och hjärtat bankar och var svårt att andas och alla möjliga symptom och man trodde man skulle dö, bli sjuk eller bli galen. Ja, då kan vi välja bland de attackvis att det här låter ju som ett typiskt för ett paniksyndrom. Om vi får veta att de här attackerna kom i en social kontext, apropå det kontextuella, det var när man var rädd för man skulle kanske på något möte eller tala inför folk som här eller äta med andra eller något i den stilen. Ja, då tror vi att det är social ångest. Om det här kom när man tänkte på eller kanske rent av träffa på något väldigt specifikt, det kan vara spindlar, hundar, ormar, blod, flygresor, ja, då kallas det för specifik fobi. Och här har vi en annan individ eller, som har kommit hit och vi fick fram att när det här började så kom det och smög sig på lite långsammare, satt i veckor eller månader. Sen gick det bort. Men kanske kom tillbaks senare. Kommer i episoder. Ja, då frågar vi de här episoderna, hur kände du när det var som sämst? Och vi vet att det var nedstämdhet och negativt tänkande, dödsönskan, orkade inte göra någonting. Då ställer vi kanske diagnosen depressionssjukdomen. Men om vi får veta att det också fanns episoder av överaktivitet, uppstämdhet, eufori, där man kanske slog över irritabilitet, man behövde inte sova så mycket och tyckte att självförtroende var på topp. Ja, då misstänker vi förstås en bipolär sjukdom. Men när vi träffar en annan individ som vi följer här, så när vi kollar den långsiktiga utvecklingen så hade vi kroniska besvär. Det började redan i barndomen. Och det var hyperaktivitet, impulsivitet och ouppmärksamhet som har varit dominerande. Ja, då misstänker vi ADHD och ADD. Och om det var sociala interaktionsproblem, begränsade intressen och vanor, ja, då kanske tankarna går till autismspektrum. Sen har vi frågan om de som är så här kroniska, de sitter i mer eller mindre hela tiden, men började inte i barndomen utan senare. Och karakteriseras symptomen av spändhet, tankar om sjukdom och katastrofer. Ja, då misstänker vi en GAD, ett generellt ångestsyndrom. Eller om det är tvångstankar och tvångshandlingar, ett tvångssyndrom.
Om det kom fram att man har svårt med ätandet, att man svalt sig själv eller hetsäter mycket, ja, då är det anorexi, bulimi. Och om man har kroniska problem med relationer och problem i sin egen självbild, så misstänker vi något som heter personlighetssyndrom. Om det stora problemet är vanföreställning och hallucinationer, då går tankarna till schizofreni och vanföreställningssyndrom. Och likadant med de kontextuella här borta, kontextberoende. Vi kan prata om krissituationer när det är en proportionell reaktion på en krissituation. Och anpassningsstörning när det är en oproportionell reaktion. Vi har utmattningssyndromet där det är långvarig stress leder till en excessiv trötthet som inte kan göra att man inte blir pigg av vila. Och så slutligen då somatiskt utlösta och beroendeutlösta. Vi har förstås på utredningsenheten mer utförliga såna här typbeskrivningar. Ni kan ju inte läsa det här, men jag gjorde en liten sammanfattning av de viktigaste diagnoserna. Det är alltså fler diagnoser och lite mer utförliga beskrivningar som vi går efter. Det här var en liten bara sammanfattning av det viktigaste. Och nu tror jag min tid snart är slut här, så nu ska jag sammanfatta här mina slutsatser. DSM-systemet är fortfarande grunden för den psykiatriska diagnostiken. För den tillhandahåller och ger oss en grundläggande samstämmighet i begrepp och diagnostik. Den upprätthåller den här samstämmigheten som man fick med DSM-3 1980. Men den skapar svårtolkade gränsland. Och den säger att vi ska göra en klinisk bedömning, men inte hur den ska gå till riktigt. Och de alternativa modellen kan alltså komplettera den kriteriebaserade DSM-diagnostiken genom att ge oss en modell för hur vi ska göra den. Och dessutom bidrar till en viss enhetlighet i den kliniska bedömningen genom typbeskrivningarna. Och de här dimensionella modellen kan ge mer nyanserade beskrivningar av personlighet och personlighetssyndrom. Så temat för min föreläsning var ju, finns den rätta psykiatriska diagnostiken eller rent av den enda rätta psykiatriska diagnostiken? Där blir väl svaret tyvärr då nej. Men kanske genom att kombinera olika modeller att vi kan få den bästa psykiatriska diagnostiken idag. Tack så mycket.